Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Hitman 3 där vi ska köra ett Elusive Target, The Deceivers 2. Tycker du om Hitman, glöm inte tumme upp klippet. Spelet finns också länkat i beskrivningen och då stöttar också mig om du är sugen på att köpa det. Nu tutar vi igång. Welcome to Sapienza 47. Sapienza. We have two targets for you. Ooh, how nice. Congressman Anthony L. Trout, a veteran of the den här invasion tror jag vi har kört Grenada, minst and Richard gång. J. McGee. Though at first glance these two might not seem connected, they have a long-standing collaboration manipulating Trout's political opposition. Trout sends McGee after his weak but potentially dangerous adversaries and lets McGee manipulate and ultimately break them. Trout and McGee are in Sapienza on an arcane meet-and-greet with European moneymen and power brokers ahead of a possible presidential bid in 2024. We know that Trout is staying at the Via Caruso in the town square. But McGee's business is much more clandestine, and we don't have a location for where he will be. All we know is that he is to meet a Keith Keeble, a rich young man and possibly their next victim. Time to show them the consequences of political manipulation. Jag tror att han är smyk i stolen faktiskt. Classic Blood Money suit kör vi idag. Smuggla in item. Ica Safe House. Seeker. Boom. Let's go. Let's do this. Good afternoon, 47. Good afternoon. Trout and McGee have arrived in Sapienza. Yes, it's okay. We know Trout is at the Via Caruso, but you'll have to find out where McGee will be making contact with Mr. Keeble. Security is unusually high, especially with Caruso in residence. Do be careful, 47. Okej, vi börjar med advokatstället. Jag för mig han är där. Typ där uppe någonstans. Ta bort dig för att vi kan. Så har vi en vakt där. Point. Tackar. Okej. Ka-ching. Det gick så där. Så är vi borta med han i alla fall. Upsi. Nu har vi problem. Fuck. Där uppe var du. Vi kör istället då. Undrar om man kan dumpa de här utan att de dör. Vi får testa. Och så kommer den där tunten också. Det var inte riktigt meningen. Okej, det där gick ju inte enligt plan. Shit, indeed. Fucking hell! Då blir det lugnt att vänta tills han börjar torka då. Oh, I can't believe this. Motherfuck. Go! Liksom ingenstans att lägga folk heller. Eller? Jo. Stop that. Ja, men vad fan. Hej. Du bara...
Hon skiter i att jag är här. Det är en sax. Vi lånar den. Really? Really? Yes, really. Do you really want to hurt? Is anyone here? Ingen här. Det är bara jag. And I have no one. Tar vi bort den här tomten? Där tror jag den tönterna. Där kommer han. Upp. Upp till. Där har vi han i alla fall. Kula. Gör en sån här på dig då. Se om han reagerar. Det läcker massa vatten här, Bosse. Hör inte du det? Det hörde du, vad bra. No. Hey, wait a minute. Åh fan, det är vapen här va? Yes. Det var ju dumt. Tar vi upp den. Går ut igen. Du, det är ett vapen här borta. Oj, vart går du? Ändra sina kartan, typ. Han bara, jag ger upp och jag ska kolla vattnet istället. Udda. Not good. Ska visa dig något som inte är good. Oh, come on, man. Bull. Så vi ut dig. Jag vill att de här ska lämna rummet. Gör de nu va? Vem är det som är kvar här nu då? Är det Mr. Avocado? What? Hoppas bara att hon inte ser den där. Oh, this is scary. Där är jag. Jolo. Hej, fan, satan, fläsk. Shit. Alltså jag fattar inte. Ta det här i rumpan. Här kommer de.
Och så är han förgiftad. Och sen råkar han drunkna i sina egna spyor. Det var inte så svårt. We're done here. Target down. One more to go. Hallå. Då ska vi få tag i nummer två. Anthony Trout. Jag blir så trött på den. Rocco! Rocco! Get down here this minute! You can't be late for your first day! Relax. Okej, nu måste vi vara försiktiga. Nu blir det smyga. Ingen reagerar. Okej. Okay. Hey Luigi. Det går väl inte här, va? Find out what that was. Sure, no problem. Find out what that was. Okay. God, you're jumpy. There's nothing here. Really? Jeez. What's that? Jeez, Luis. Anyone? Anyone? Det är lite folk för att vi kan ju vänta på den här tomten. Repeat. Okay. Huh. I didn't like the sound of that. Aj. Han lär ju komma tillbaka här, tänker jag. Scary. Gick bra. Var tog han vägen nu då, tomten? Are you? Whoa. Vart ska ni? Fuck. Ja, nu är det kört. Freeze. Hands off that body. Hey. Oh, son of a. Help. Fan. I need help! Someone deal with this guy! Please help! Mission completed. Time to find an exit. Trams!
Hade jag bara inte tagit ut den där. Hade jag bara tagit lugnt, förgiftat honom, dränkt han i toan, inga problem. Så hade det liksom varit all done. Och Silent Assassin och Suit Only. Fan vad klumpigt. Oh well, det skete sig upp i fan vad sur jag blir. Hade jag bara skitit i den där nissen, väntat där jag skulle vänta, inga problem. Men har man dödat en, då måste man fortsätta och då kan man inte starta om, tyvärr. Eller tyvärr, det är en del av spelet. Well, well. Skit händer. Jag är kär och tittade, vad tyckte du om det här? Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det gott nu. Ha hej.